Men jag tänker Jan... Men hej, titta där till vänster. De har en till sån här portal till den andra dimensionen där. Oh, har han experimenterat här med? Doktor. Doktor. De sprang hit bort. Oj, han är arg. Vart ska vi? Akta den sån här. Se bakom dig! Det är någon som blir jagad av en sån här också. Jag tror det är borgmästaren. Nej, jag tror det är Hubbe. Den är under borgmästaren. Partner, okej. Kom tillbaka. Vi får inte tänka om det händer något hemskt utanför staden. Det är farligt där ute. Aj. Är det någon som har säng och kan gå och lägga sig? Det hade ju varit bra, men nej. Nej. Har alla sängar sprängts upp? Pias hade en säng. Oj, jag tror det ska vara en hängbro, men... Ja, det ser ut som den, men den hänger inte så mycket längre. Vad är det där? Titta! Titta på berget! Vem är det där? Wow! Vänta, va? Nej, vem är det där? Vem var det? Hallå, såg ni också en person? Den där uppe! Vad är det? Stoppa den! Den? Hur kommer de man ner? Inte var det bara jag eller hade han typ professorkläder på sig? Vad tror ni det var, doktorn? Professorn. Det kan mycket väl ha varit doktorn. Jag vet inte ifall vi ska springa i detta... Jag ser honom, spring! Va? Om vi hittar honom kan vi ju liksom lösa fan hur vi har förhållit henne. Vad är doktor? Jag ser honom. Där borta vid berget. Vad ska han? Vad ska han? Va? Nej. Men det här går in i berget. Han går in i berget. Va? Öppna det så. Vad gick han in i berget? Han öppnar berget. Innan vi går in här så måste vi vänta på alla. Fånga doktorn! Aj! Vad är det här för någonting? Ge plats! Är alla här? Vi måste hålla oss i gruppen. Jag kommer inte... Det här han sprang in alltså. Jag kommer inte ihåg den här biten. Vem var det som bodde här? Har du sett det? Jag har ingen aning, jag har aldrig sett det här. Jag tror alla här, jag ser ingen mer. Berätta, det här känns som någonting som du borde veta om du bodde i den här staden. Du ramlar inte ner här. Nu blir jag lite Ramla inte ner där. Vem är det där då? Vad är det för väst? Det står någon där uppe. Varför är kant i marken? Kant i marken. Det är inte kant med... Hej! Känner du doktorn? Det här är inte vi. Nej, jag är borgmästare. Känner du doktorn? Känner du doktorn? Svara för fan. Skit inte honom. Han kan säkert göra någonting. Typ explodera upp allt eller något. Men vad ska vi göra här nu då? Ska vi gå åt något håll eller vad? Alltså doktorn måste ju ha dragit någonstans. Var det någon som fick hålla gick? Jag tycker vi håller oss i en grupp ifall det finns något farligt. Här är det något. Här är en dörr. Okej, jag går hit där. Alltså shit. Alltså sängar. Vänta, han har värsta såhär partiet liksom, sovpartiet här. Sleepover. Pianospartiet. Han verkar ju ändå ha lite humor liksom. Jag undrar vad doktorn är. Vad är det här? Oj. Vad är det för? Här vill man inte ramla ner, tar du det? Gå en och en. Ganska farligt. Ta det försiktigt. Där kommer de. Men det här är ju sådana här man gör saker av. Det här låter som tårta. Det finns mjölk här. Den här används för att göra momofasaft. Den här är så hungrig. Den är så sköt. Gör han momofasaft? Ja, jag använder den här ingrediensen för att göra den. Håll in på det här. Det är mer momofasaft här i. Men det jag hör Hubbe säger massa namn. Vad är Hubbe? Vad är här borta? Vad är han? Vänta. Man kan komma in här. Ove. Var är han? De är här borta. Wow. Vad? Här borta? Ja, jag sa att det är alla i grupp. Det kan hända något. Hallå? Vad är detta? Hej Bränk. Jag hittat en grej. Hon hittade en grej. Åh, jag ser. Åh.
Vad fan är det här? Allt som förändrar livet. Vårat problem är att många saknar minnet tydligen. Och jag har hittat en maskin som tydligen får tillbaka minnet. Kolla här inne på knappen. Vad? Men om vi bara raderar, vad kommer jag att... Frank, kan vi testa att radera minnet på dig och kolla bara så det funkar? För... Vänta, så vi... Nej. Vi kan få tillbaka minnet. Är det det som har hänt? Marre, du får offra dig. Men det... Vänta, jag kan offra mig. Jag kan offra mig. Jag vill gärna få tillbaka minnet. Men har du tappat minnet, borgmästaren? Men jag bara tänker så vi kan testa och se. Men ja, man vet ju aldrig. Ja, men, okej, vi testar att ta bort minnet från borgmästaren då. Ska ta väck minnet? Jag vill ta bort det och sen lägger vi tillbaka. Vänta, det känns farligt. Jag vet inte, jag... Okej. Borgmästaren. Okej, borgmästaren, du är kung på det här. Let's go. Är det verkligen bra? Men då ska du förlora minnet. Borgmästaren, tänk efter. Det här är... Okej, mitt liv ligger i era händer. Ni får välja själva vilken knapp ni trycker på. Borgmästaren, vart tar du vägen då? Jävla snack om att lita. Jag antar att du går in i denna. Wow. Var kör jag? Vem blir borgmästare? Vänta, kan vi gå knappt bort då? Ska man kanske fylla upp alla, eller? Jag menar, ska vi... Ska vi inte testa med en först? Jag tror vi måste ha fyra i dock. Ska vi ta bort minnet, eller... Ingen som tar bort minnet. Jag har mitt minne i behåll, faktiskt. Ja. Men då är det bättre om alla som har förlorat minnet går in, eller? Ja, jag vet inte. Vi kan ju testa bara, även om borgmästaren inte varit här innan, vi kan ju bara testa och klicka på knappen för att få tillbaka minnet, bara för att se om den faktiskt gör något. Ja, det kan vi göra. Ja, det kan vi göra. What? Var fan kom han ifrån? Jag kom från Lindstad. En väldigt bra fråga. Så, ska jag trycka på, vilken knapp ska jag trycka på? Ge mig tillbaka mina minnen, de jag inte har förlorat. Ja, är ni med nu? Kolla nu, ni gör vad som händer. Nu trycker jag. Det är fel knapp. Det är en knapp här. Och det kommer knappt där vid plankis. Nej. Men är det inte... Ska vi ta bort hans minnen, eller? Jag tror inte det är så bra idé faktiskt som vi tar bort hans minnen. Jaha, okej. Okej, men vänta. Ska vi kanske lägga in de som har förlorat minnet och så ser vi om vi kan få tillbaka den? Ja, men det kan vi också göra kanske. Eller? Det finns kanske borde... Nej, jag tänkte testa på borgmästaren. Jag tänkte att vi testar ju bara på dem nu liksom. Okej, tryck på knappen och testa. Då trycker vi. Ni tappar minnet. Har minnet. Då trycker vi. Tänk om det händer någonting värre då. Vi testar. Oh my god. Jag minns min egen födsel. Ta bort! Ja, men vi kan inte ta bort och förlora allt. Åh nej, får jag leva med det här. Det känns inte som att något hände. Nej. Jag minns bara mer. Ja, jag minns mina minnen som barn. Ja. Men fanns det mer rum där bak? Jag tror det. Ska vi gå och kolla vad det där så länge? Ja, det kan vi väl göra. Oh my god! Vad är detta för rum? Ruben! Ruben! Hej, Ruben! Och ni vet, man måste göra. Oh my god! Skatter här borta. Skatter? Finns skatter? Det var inga skatter här. Det fanns inga skatter. Ja, men var det ljuger? Varför gör ni? Det finns massa grejer här som vi kan läsa. Va? Okej, men ska vi låta en läsa? Vänta, det här... Det finns mängder av grejer att läsa här. Det här är väldigt intressant. Jag har en och läsa här. Ska jag dra igång eller? Ja, dra igång. Ja. Förflyttningen av objektet gick inte omärkt. För att hålla experimentet intakt är nu min enda utväg att använda minnesmaskiner för att dölja mina fotspår. Wow! Och sen finns det en till här. Jag har beslutat att objektet inte längre klassificeras. Tack, som ett hot. Jag har vidtagit åtgärder för att se att detta förblir. Vadå? Förblir, ja. Under en kupp för att neutralisera hotet uppenbarade sig dock ett annat objekt för oss. Det är att vi fångatagit detta. Och enligt mina medarbetare uppvisar objektet en påfrestande förmåga. Och det är en till här, Vikanto. Ska jag läsa den med? Jag läste, du hade så bra röst. Experiment R3U83N är full gång. Objektets organ har nu fått en skinande hinna runt sig. Successivt kommer jag att börja öka doseringen. Två av mina objekt har även visat stort intresse i experiment R3U83N. Okej.
Vi har fler böcker här. Står det någonting på det? Det ligger här också. Va? Oj, det finns böcker överallt. Vi följer Hubbe. Vi följer Hubbe. Efter att ha fortsatt med experiment på en ny plats har det kommit till min uppmärksamhet att ett objekt lyckats komma undan med sina minnen intakt. Men, wait! Ja, eller hur? Jag tänkte precis med att säga wait. Kraften, eller? Detta kan ha stor inverkan på resultatet av ett experiment. Hotet måste hittas och neutraliseras. Oh my god! Wow! Wait. Okej. Okay. Ska det vara kraften då, alltså? Ja, kraften. Jag tror att du håller bort det från doktor. Jag tror inte han gillar det. Det var ju folk som var efter dig. Tror du att de kan ha varit... Oh! Okej, jag har en ny bok här. Mitt experiment har gått alldeles för långt. Jag tror min enda utväg är att börja om från noll igen. För att minnesmaskinen ska fungera måste jag även byta position. Att migrera i anknytning till ett gammalt labb är en bra start. Oj, nu tror jag boken. Jag vet inte vad det här betyder. Men... Att själv hålla koll på objektet är inte längre ett alternativ. Jag påbörjar infiltration med min prototyp. Experiment G041K3E är nu aktiverat. Ja. Jaha. Här var det inga fler böcker. Var det fler åt denna? Här en tre till. Min senaste forskning har visat stor framgång. Jag har nu lyckats isolera ilska hos ett objekt och öka dess intensivitet. Detta kan spela stor roll i framtida konflikter. Uh-oh. Okay. Kaptenen har nu lokaliserat min position. Förhoppningsvis håller staden honom undan mitt labb och den forskning jag åstadkommit. Mina upptäckter i fel händer kan ha katastrofala konsekvenser. Uh-oh. What? Okej, det här är nu sista boken tror jag. Med hjälp av mina nya vetenskapliga genombrott har jag lyckats förhindra permanenta dödsfall. Detta kommer att gynna min forskning på mina testobjekt. All right. Får jag bara sticka in en flik här och kolla på det här experimentet en gång till. Mm. Experiment G041K3E. Ser inte det ut som ett namn som vi känner igen? Åh, oh, det gör det. Oh. Oh. Det ser ut som en stor Goalkey. Vänta, vad? Det var doktors experiment såg, att ta med Goalkey in nu. Till staden, eller? Hallå? Här borta. Va? Ja. Vi tar ett namn på den här. Ruben är det i namnet. Åh, Ruben! Va? Ruben! Vadå experiment? Vänta, vad han ett experiment? Två av mina objekt. Det är därför han... Vänta, nu hänger inte jag med alls. Jag tycker vi går tillbaka till maskinen och provar. Ska vi testa den igen? Ska jag testa gå in och kolla så att den funkar nu, eller? Nej, men jag tycker vi tycker in alla som ska få tillbaka minnet. På det översöket med. Okay, det känns lite mer riskabelt. Jag tycker att det bara är en person. Ska vi rotera knappen? Ska jag hugga över denna? Eller? Vi ser väl liksom ifall vi borde prova att rotera alla dör. Liksom. Det blir spännande. Den här, ska jag volunteer as tribute? Vilken knapp? Och klicka inte på den här knappen. Ifall ni vill att en person ska testa så kan jag volunteera. Ja, fan, kör på. Okej. Ingenting kanske än, men vi måste ändå liksom, ifall maskinen fungerar så måste vi ha någon där och det var inte kul att vara där själv. Okej, okay, men vad ska vi då prova på borgmästaren? Radera eller få tillbaka? Radera. Få tillbaka, tack. Okej, okay, få tillbaka, trycka på grön, trycka på nu. Okej. Oh wait, hatten kan störa signalerna. Oh. Bara tänkt. Vem är det där? Vem du? Hallå? Klicka på knappen, Balanka. Oh, det låter. Det bubblar. Oh my god, dö inte nu, Vida! Oh my god, nej! Åh, oh, jävlar. Oh, vad hände? Åh, oh, Vida! Åh, oh, nej. Oj. Oh my god. Vinja? Jag ser, det kommer närmare. Vi älskar dig, borgmästaren. Han har kärlevat. Vad hände? Wow! Du är färdig. Du är bländad. Borgmästaren, hur mår du? Hur mår du? Vinja? Jag är mår. Hur är det? Kommer du ihåg din första sparkcykel? Kom här, gå ut och få lite frisk luft. Hur många fingrar har du? Men. Oh my god. Och ta det försiktigt nu. Oh my god, det slog slint där. Du kommer väl ihåg oss, va? Ja, jag kommer ihåg er. Okay. Kommer du ihåg mig? Jag är ändå ganska lätt att komma ihåg ändå. Ja, jag tror jag kommer ihåg alla. Jag tror även jag har fått nya minnen. Va? Vänta, va? Men vadå, du var inte med i den förra staden.
Nej, jag var inte med i den förra staden. Men jag har vetat om er innan också. What? What? Jag såg när doktorn lämnade er. Och jag antar att doktorn, eller jag kom ihåg att doktorn drog med mig in i labbet och raderade mina minnen av den händelsen. Så alltså, du såg när vi kom in till staden, när doktorn flyttade oss in i staden? Ja, eller jag såg er ligga där han flyttade er. Va? Du såg oss inte på ett random ställe i skogen trots allt. Nej, det var ju det jag kom ihåg då. Han måste ha liksom planterat minnen hos mig. Men vadå då? Så den boken där han skrev att det inte gick smärtfritt, var det att du såg han? Mm. That makes more sense now. Mm. Men okej, uppenbarligen så verkar detta fungera. Ja. Så nu tycker jag att vi tar 4 ifrån denna staden till en dag. Marre. Jag kör. Ja, det var en jobbig experience. Eller jag menar, det gick jättebra. Det här känns som att det kommer vara jobbigt alltså. Käften. Då är vi 4 då, va? Kanto, kommer du också? Jag gjorde för någonting som du sa i förra gången. Men hur sprängde staden? Okej. Så Sprain, Kia, Lind och Marre är i nu. Låt oss se om de kan få vara med. Okej. Innan ni klickar. Ifall jag ändrar personlighet efter detta så vill jag bara säga att jag älskar er alla. Vi uppskattar dig, Marre. Jag älskar dig mer, jag bästa om kompis. Som vän ibland. Vi uppskattar dig, Marre. Det är lite weird att säga att man älskar sin bästa kompis. Men okej, i alla fall. Nu kör vi. Vi hoppas att han blir snällare. Nu kör vi. Okej. Okay. Ja, tryck på knapp. Vadå snällare? Vad? Nu kör vi. Ja, det bubblar. Nej. Osprey! Va? Jag ser inget. Jävla. Händer det någonting med dem där borta? Nej, det händer så grabbar! Ta det lugnt, Marre. Hallå? Funkar det? Hur mår ni? Kom ut och andas. Marcus? Aj, mitt huvud! Spray? Kom ut och andas. Hur mår du? Spray? Bra. Kommer du ihåg något? Det är så mycket att ta in. Spray? För fan. Det känns som att... Marcus. Jag känner typ alla här fast på två olika sätt. Ja. Vänta, kom du ihåg mig? Ja, jag vet exakt vem du är. Ja, jag vet också vem du är. Vi hade ett kollektiv tillsammans. Det funkar. Ja. Oh my god. Det är så jävla weird bara för att det är liksom, jag har lärt känna alla er på två olika sätt. Och jag har liksom... shit, var vänner. Va? Ja. Jag vill också tillbaka med grejer av er. Ja, men hoppa in i det här landet. Jag vill jobba tillsammans. Kör, få tillbaka minnen allihopa. Kom igen. Vilka är det mer? Jag blir söt. Du hjälpte mig att bli söt. Är det bara Jag blev biff från dig. Det var alla, eller? Ja, jag blev väldigt biff. Kanto och chips, det är helt sant. Det är bara att trycka på knappen när vi är redo. Men vänta, Kanto och Sprain. Wow! Nej, jag är inte här! Wait! Va, Sprain? Va? Ska du inte få tillbaka minnet? Jo, nej, jag ska inte få tillbaka minnet. Kan vi stoppa maskinen lite snabbt? Nej. Va? Vänta, vad snackar ni om? Alltså, Kanto är typ den värsta personen på jorden, bara så att... Vänta, va? Va? Just det! Är jag tillbaka? Ja! Hur mår ni? Folk tror på mig! Vänta, va? Vad är det som händer? Och det var så många minnen samtidigt. Ja, ni kan... Vad gör det? Lita inte på Kanto och Sprain. Vänta, va? Gå ifrån! Det är inte som ni tror! Vänta, vad var det som hände? Nej. Ner med solen, Lind. Vad hände med staden? Du Den sprängdes. Lind. Och Kanto Sprain. Ja, Kanto Sprain sprängde hela jävla staden! Va? Nej! Nej! Vänta, det som hände. Vänta, de hotade oss. Det var matte. Det var matte. Nej. Matte som sprängde staden. Ni skulle ändå ha sprängt. Jag kommer ihåg att ni hatade matte.
Nej. Ni jag gillade matte. Ni kan inte skylla för matte. Matte gick på spaken. Ja, men det var ju precis som ni planerade att matte skulle göra det. För vem är så dum och sätter en tryckplatta precis framför någons hem? Ja, utanför hans hus också. Tanken var ju att matte, han lämnade aldrig sitt hus. Matte lämnade aldrig sitt hus. Han kom aldrig ut ur sitt hus. Han var alltid inne i sitt hus. Men vänta. Det var liksom centralt och ingen gårde liksom. Ja. De här två, efter de hade kidnappat dig, så sprang vi och försökte rädda dig. Men vi tog och mördade de här två så att de respawnade i staden. Och nu maker det så mycket sens också. Just det här doktorn skrev om att han hittade ett sätt att få folk till liv igen. På ett lätt sätt. I alla fall, de spanar i staden igen. Och när de spanar så riggar de hela jävla staden med TNT. Och satte knappen som antände alltihop precis utanför Mattes hus. Så vi sprang tillbaka för att försöka rädda honom. Och jag antar att vi måste råka missa att ta med dig hem. Men, just men, det! Men, just det! Vi ville ha dig säker i säkert förvar. Ni glömde mig! Men Kraftan, vi fick faktiskt panik. Jag ropade att jag kunde. Du vet, ifall vi hade kommit ihåg det, jag hade också förlåt minnet. Nej, jag vill hem. Jag hade kanske varit död nu om det inte var för att de här två glömde låsa min bur. Let's go, Kraftan. Vi gjorde det med Kraftan. Fan, då var vi fan dummare än allt. Alltså. Det var ju meningen. Stad. Vi är vänner till Kraftan. Det var ju meningen. Vi vill hålla honom. Vi kidnappade mig. Ja, det sprängde vi den där gröna. Vi kan säga så här. Vi är gangers. Vi kan säga att vi har ändå en common enemy här nu. Har vi inte det? Ja, det här är det. Det är ju doktorn som har hållit på och gjort alla de här spelen med oss. Ja. Som alla varit det make a sense. Jag säger, vi gangers liksom. Vi skulle kunna alliera oss med er för att kunna stoppa den här doktorn. Sen kanske vi tar våra egna vägar. För att det makeade typ inte riktigt sens hur obsessed ni blev med grisen till slut. Så tror ni att det var liksom doktorn som gjorde att ni blev obsessed med grisen? Det är ju att han har mixat med mina känslor. Ja, det är det jag menar. Jag vet jag inte deras namn, står inte i böckerna. Starkt emot Ruben. Ännu nu mer klart. När jag fick tillbaka mina minnen. Oj! Aj, oj. Vad sjukt det var. Jag tar inte på något ansvar. Det var inte jag som råkade komma åt någonting. Det var ju någon bok som pratade om två objekt som visade stort intresse för det där experimentet som det stod Ruben. Oh. Wait, stod det där inne? Ja, det var två. Ja, det känner jag mig igen. Vänta, kan vi läsa det igen? Vänta, försöker han göra en gris gullig? Kanske. Objektets organ har nu fått en skinande hinna runt sig. Om man ska öka den doseringen, betyder det då alltså att han vill göra hela den skinande? Alltså guldiga, yes. Var det så doktorn försöker skapa en guldgris? Och han försökte få er att dyrka den guldgrisen? Han försökte starta en tro, typ. Ja, han försökte skapa en tro genom, genom sprayen kanten. Alltså, jag känner fortfarande. Vad är stora känslor för Ruben? Jo, men det kanske Ruben. Inte är dina egna känslor. Det är bara dina känslor blir mixrade av doktorn. Åh, vilken fet labbrock. Tog du en labbrock? Ja, jag ska byta om. Nej. Vinje. Vad ska du byta om precis när vi håller på med detta? Jo. Vad olämpligt. Jävla vila, du och jag alltså, kolla vi. Hey, let's go. Vi också byt. Let's go. Snygga nu, alltså. Jag såg denna. Vad är den där? Wow! Är det en jävlig gång? Nej, det var inte ens. Akta. Det ligger sköldpaddor här. Det var exolatorn. Vad? Vad är det? Vad är det?
Kommer ni alla med? Vad är vi nu? Vad fan var det som hände? Let's go! Okej. Jag är alla redo, jag drar ju spaken. Okej. Vi fastnade lite i tomrum. Vad är det här för ställe? Vad är det här? Va? Vi är på samma ställe! Det här blir vänta, man fastnar här nere. Kraftan och borgmästaren, kom ihåg att jag blockade igen detta när jag var nere innan. Har ni varit där förut? Hur är vi tillbaka här? Här åt det här hållet, min partner, så är våran stad. Och vad mörkt det var. Nu väntar vi in alla här innan vi börjar springa. Vi får vänta lite här. Jävlar vad många logs jag har. Ja, det här var inte lätt. Var de här två björnkastarna? Hur känns det? Jag kan inte riktigt förklara min glädje riktigt. Är vi här? Men vänta. De måste ha min glädje riktigt, alltså lite. Jag fattar inget. En lugn stad. Jag måste lämna av. Okej, kom igen nu. Jag är inte vid hembrejen. Nio.